Hej. Känner du? God morgon. Har du Camel? Camel, ja för fasen då. 55 kronor tack. Går det bra med kort? Ja, det går bra. För helvete också, jag har inte med mig kortet. Kan jag krita eller? Krita sig igen? Ja, kan jag krita sig igen? Alltså jag bor typ 20 meter härifrån. Ja, fast då får vi faktiskt komma och hämta pengar. Vi kritar inte längre. Jag är sugen på en cig nu. Men du vet, hur skulle det vara om vi sa det till alla? Liksom, det funkar liksom inte. Men jag bor typ 20 meter härifrån. Ja, fast jag har aldrig sett det här förut. Så att jag... Ja, men nej. Okay. Men vet du vad? Vi gör så här. Att jag håller den här ciggen här åt dig. Så får du komma tillbaka. Vi får göra så. För jag har inga befogenheter att krita. Man får inte krita. Det funkar inte. Men vet du, vi gör så här. Att ge hit ciggen. Ja, vad är det? Vad är det här? Ja, men jag hittar kortet. Ja. Medges ej. Oh, men ge det för fan. Jag drar det igen. Ja, det finns pengar på det. Ja. Ja, nej, men det funkar faktiskt inte. Vad fan är det då? Alltså, kan jag krita sig? Nej, du får gå hem och hämta pengar helt enkelt. Hallå, vänta, vad gör du? Kapitalist!